Undvik det absolut vanligaste misstaget jag ser golfare på alla nivåer göra i slagen runt greenerna. Jag går med en gång och ser vad det är jag pratar om. Hej, Max Persson här och varmt välkommen tillbaka till mxbgolf.se. Där vi idag ska djupdyka i slagen runt greenerna och med hjälp av Hackmotion ska prata vidare om det största problemet jag ser golfare ha i de här lägena. Men innan vi gör det skulle jag vilja be dig om en liten tjänst. För att hjälpa mig att få mxbgolf.se att fortsätta växa och utveckla mxbgolf.se i framtiden skulle betyda väldigt mycket för mig om du vill prenumerera på YouTube-kanalen, gilla videon och varför inte lämna en kommentar och berätta vad du tycker. Det hjälper mig otroligt mycket och jag som sagt skulle vara väldigt tacksam. Med det sagt, låt oss titta närmare på våra wedge-slag eller våra pitch-slag och ett av de vanligaste problemen jag ser hos många klubbgolfare och någonting som skiljer klubbgolfarna extremt mycket från proffsen vi ser ute på de olika tourerna. Jag tar in hjälp av Hackmotion för att visa dig mycket tydligare vad det är vi pratar om. Om vi visar upp datan här bredvid mig så kommer du se att vi kan röra vår handled, eller vi har flera olika värden vi tittar på här, men framförallt tittar jag just nu på det vi kallar extension, alltså när jag sträcker ut handen och du kommer se på datan att det blir en positiv siffra, eller flexion när jag böjer handen och du kommer se att det blir en negativ siffra. Den här rörelsen är extremt viktig för mig när jag slår mina wedge-slag, för den kommer ju direkt påverka vad som händer med bladet på min klubba såklart, och därigenom också hur jag använder bouncen, hur jag använder leading edge och loften i klubban. Om jag ställer upp mig till en boll och gör en sving för dig och stannar där bak så du får se vad det är jag pratar om. För det vanligaste jag får se, jag står här just nu med min 60-gradare och det är många golfare tycker om att göra här. Jag går in i väldigt mycket av det vi kallar flexion. Du ser nu att det blir ett minus, eller jag drar den här handleden in emot mig och det blir ett minusvärde i Hackmotion. Och det här gör, om vi tittar från caddy view, att du ser att jag har introducerat väldigt mycket skaftlut. Jag har tagit bort mycket loft och klubban är faktiskt inbyggd nu, så den är inställd nu på att gräva. Vad jag skulle vilja göra istället är ju faktiskt att inte hamna i den positionen jag gräver med min 60-gradare, utan jag vill ju snarare introducera bouncen och loften till slaget här nere. Så det jag istället letar efter i min baksving är ju vad vi kallar extension eller en positiv siffra i Hackmotion. Och du kommer se väldigt tydlig skillnad att här hamnar bladet mer parallellt med mina händer. Jag har tån på klubban rakt upp i himlen mot det jag var tidigare. Där jag svingade klubban väldigt mycket runt mig och in. Där bladet pekar mer ner mot marken, tån mer ifrån mig. Och som vi ser från caddy view, det här är mer inställt på att gräva. Vad jag vill se nu är en positiv siffra i den där Hackmotion. Och vi tittar på hur handledsrörelsen ser ut. Är det en väldig skillnad om jag är här eller här nere? Det vi kommer åt härifrån när jag kommer ner till bollen är det någorlunda rakt skaft eller neutralt skaft. Jag har kvar min loft i klubban och jag kommer slå bättre slag. Så mitt mål är att när jag svingar bak den här klubban vill jag nu bibehålla extensionen, eller jag vill ha den här handleden utsträckt på vägen bak för att kontrollera loft, bounce och hela köret. Och på så vis också använda klubban till precis vad jag vill komma åt. Ett enkel liten tanke jag gillar att använda när vi inte har Hackmotion att arbeta med är kort och gott att jag vill se att handskmärken, mitt fotgrejmärke jag har på handsken här, ska ifrån mig eller peka ifrån mig snarare ner mot marken, vilket många golfare gör. Och då kommer du se hur min klubba jobbar mycket rakare, tån uppåt, fotgrejmärket ifrån mig, jag kommer ner, slår bollen precis som jag vill. Så jag ser till att hålla märket ifrån mig och därifrån lättare att kontrollera slagen, kontrollera handlederna, kontrollera klubban och pitchslagen blir så mycket enklare. Hackmotion gör det tydligare för dig, men du behöver absolut inte den för att träna på just det här. Håll koll på ditt handskmärke i baksvingen och då kommer det en lång bit på vägen att bli en bättre wedge-spelare runt greenerna och du undviker att de absolut största misstagen jag ser golfare göra. Jag hoppas som sagt du tycker om det jag gör här på mxbgolf.se och jag hoppas att du vill hjälpa mig att sprida ordet om mxbgolf.se till fler golfare där ute. Så länge får jag tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.